Vi ska ta ett annat ämne också. Vi har ju nämligen kyrkoval i helgen. Det där glömda valet pratar en del om. Och en sån här fråga som det verkligen diskuteras om i den mån något diskuteras, det är kyrka, stat. Är det inte dags att klippa med partierna? Nej, jag tror att det är så här. Över lång tid så har det varit så att tack vare att kyrkan har haft en koppling till politiken så har kyrkan moderniserats. Den har blivit en plats där mer progressiv religiositet kan ha kunnat finnas. Om kyrkan hade varit helt på egen hand, utan koppling till politiken, då hade den sakta men säkert rört sig in i en sorts kristen inre labyrint och till slut blivit mer reaktionär, mer konservativ, mer omodern helt enkelt. Så jag tror vi ska vara väldigt tacksamma för att politiken har funnits närvarande. Annars hade det aldrig varit diskussion med unga präster om HBTQ och sådana grejer. Det är fantastiskt bra att politiken har funnits där. Jag tror inte folk har fattat detta riktigt. Jag tror det är en övertro på politik. Nej, jag tror att det är kombinationen. Alltså, människor kan tänka ändå. Men det är också så att de flesta som går som hamnar, förtroendevalda som hamnar där, de är också bra på sånt som att fixa kyrkogårdsekonomi. Ni får varsin kort replik här innan vi avsluta detta. Det är en förening som inte jag är med i. De får drivas bäst de vill, hur de vill. Det lägger jag mig inte i. Däremot är jag mån om att säga att kyrkan inte ska ha med staten att göra. Att vi ska ge 0 kronor, skattekronor till religiösa föreningar och organisationer för olika typer av projekt. Det är viktigare. Nej, men det är dags att klippa bandet. Jag tycker att det är oerhört spännande att se hur Sverigedemokraterna har valt att göra kyrkan till en arena för sin rikspolitik. Intressant faktiskt. Vilka av er har röstat? Inte jag. Det är bara du. Ska du rösta? Ja, jag stod en gång när jag var ung och delade ut blanketter för utträde i Svenska kyrkan, men så glömde jag fylla i en själv. Så jag är kvar och jag är väldigt glad för det, för jag är själv ganska troende, så det känns bra. Tack så mycket. Söndag är val.